Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av The Legend of Zelda 2 eller Princess HD. I förra avsnittet så tog vi resten vi skulle behöva göra i Forest Temple och BB Heavy klara. Så yes, nu fick vi spara igen, eftersom vi sparade innan vi körde bossen. Men. Så yes, så det där tog 5 minuter där. Så yes, vi klarade den bossen och vi fick ett hjärta och vi är glada. Så nu så ska de prata lite här och ha en liten cutscene. Så ja, nu så ska vi ut ifrån Forest-stället och nu ska vi till Bridge of Eldin. Eller ja, Kakariko. Så ja, Kakariko har kommit tillbaka från Ocarina of Time. Eller egentligen, nu skriver folk till mig. Det är inte viktigt! Jag måste ju spela in, alltså det är för important för mig. Spela in är det viktigaste för mig. Så... Yes, vi har gjort allting här, vi kan inte riktigt göra något mer här nu. Vi kan inte göra någonting här, för vi har redan fått hans andra botten. Vi har inte ens använt. Alltså, vi har fortfarande 2 red potions, så det är väldigt bra. Så det fyller ju på 8 hjärtan, fast vi har bara 4 just nu. Och vi kommer ha 5 när vi går in i nästa tempel också. Så vi kommer få ett nytt hjärta då. Men nu ska vi ut i Hyrule, vilket har en bland de bästa... Det kan nog faktiskt vara den bästa låten i spelet, och kan vara den bästa låten i Zelda-serien. Tycker jag nog. Jävligt bra i den här låten. Hyrule-låten i Twilight Princess är inget. Det är också sant. Natt, när det blir natt så är också den låten väldigt bra. Så det är alltså, det är väldigt bra låtar de har komponerat här. Whatever. Så i Hyrule här i första, vi kan bara vara här med första för annars kommer vi in i Twilight. Så jag tänker, i första här så kommer det finnas 2 bugs och en heartpiece. Så ja, vi måste hitta de 2 bugsen och heartpiecen, för nu kan vi börja samla bugs, precis som jag trodde. Så vi måste hitta de 2 bugsen. Jag kommer då faktiskt, vi ska till den där flaggan där borta. Men vi ska samtidigt till en bro. För att, ja, hitta en heartpiece. Och sen ska jag nog faktiskt vara helt enkelt på vart det bara är och kolla upp vart bugsen är här. Ja, där uppe är heartpiece, jag tror ni kunde se den. Faktiskt. Den är inte så gömd. Nej, där är den, vi kan faktiskt se den nu. Här är den där heartpiece vi behöver och vi bara använder vår gameboomerang. Boom, och så har vi den. Så nu har vi bara, nu behöver vi bara en heartpiece till. Sen så får vi ett till hjärta. Så nu ska vi se, nu ska vi bara hitta de andra, okej. Okay, det här kan, nu blir det jobbigare, nu måste vi hitta bugsen. För det finns då bugs här och jag behöver alla bugs. Här är en! Såg jag en i alla fall. Där är den! Så nu fick vi vår första. Det där är bug... male beetle. Och nu ska vi leta efter... nu ska vi se här. Female. Female har den. Jag tror den är på andra sidan av mappen här. Över denna bron. Åt det hållet vi ska. Eller så är den här borta. Här borta är den! Jag kommer faktiskt ihåg detta för när jag kollade upp vart alla bugs och sånt är. För jag förmår att den är här borta i alla fall. Där är den, jag kan se den! Nice, det gick faktiskt mycket snabbare än jag trodde det skulle göra. Åh gud, jag måste bara döda de här, okej? Okay? Du ska dö. Så det här är helt enkelt som typ... 2. Get off my shit! Nej, och så... Link, Link, Link! Link, oh my god! Åh, oh, gud. Så här är vi female i alla fall och den där bugsen. Så där. Så nu har vi båda bugsen i detta stället. Det finns... Det, om man ska både så här är det med bugs. I de områden du hittar bugs så kommer du hitta både male och female av dem. Så jag tänker att i rätt område så kommer du hitta female, male och female av beetle. Och sen i andra områden så kommer du hitta male och female av andra kryp. Golden bugs då. För vi ska hitta golden bugs. Ja. Så nu så kommer brevbäraren här i alla fall. Och han kommer ge oss brev. Sådär. Så yes. Han är brevmästaren och gillar brev och brev och brev och brev. Och brev och brev och brev. Så. Yes. Vi ska hit in. För här borta ligger Twilight nämligen. Såklart. Ni kan ju se den. Här ser ni ju Twilight-saken. Den är väldigt vacker. Mm. Så här är vägen till Twilight. Och vi kan kolla vårt brev också som vi fick.
Vi fick ju brev där och letters. Post office. I have a letter for you. I will approach you at high speed. Please do not flee. Så ja. Så nu ska vi in igenom den här mörka och dystra Twilight Realm. Vi ska till Eldin-området. Vilket egentligen är Kakariko-området, men ja. Kakariko är ifrån Ocarina of Time såklart. Nej, det är egentligen, alltså Kakariko finns ju mer Zelda-spel, men alltså... Ja. Vi ska in här. Och så kommer Midna och tar tag i oss. Ta tag i oss, din jävel! Yes. Nu har vi med Twilight. Twilight. Så. Nu blir vi Wolf. Vi är Wolflink. Oh my god. Så nu kommer den lite svårare. Fast det är. Nu kommer den lite jobbigare och lite större och svårare. Eller ja, whatever. Sak. Så det, nu ser vi en sån här sak och den kan vi sansa för att veta hur vi ska gå. Vi ska följa den då. Vi ska sniffa. Och så känner vi igen den lukten. Yes. Väldigt vackert. Yes, you love youth's scent. Så nu så kan vi sensa och ja, vi kan se vart vi ska gå helt enkelt. Eller vart de är. Så vi behöver hitta dem helt enkelt. Här har vi med Shadowbeast som vi ska besegra. Väldigt enkelt, men alltså... Nej, kom hit, din jävel. Kom hit. Oh, dammit. Jag vet inte varför den släppte, men... Där ja! Yes! Vi klarar det. Det är inte så svårt, eller hur? Nej, jag vet. Twilight-sakerna är inte svåra nu, men vi har fått den där B-attacken. Som jag sa för något avsnitt sedan. Så ja, nu finns inte bron här. Jag undrar vart den har tagit vägen. Det är inte typ Luigi's Mansion Dark Moon då man har Dark Light Wise då man kan ja, göra saker. Vi måste hitta bron. Och bron finns här. North. North Farmwood finns vår bro som vi behöver. Man kan faktiskt se den, man kan ha sett den massor med gånger. Så det är bara att komma ihåg vad man har sett så kan man faktiskt se bron. Där ser ni den. Yes, väldigt ljust är det här. Lite lika mörkt som i Twilight Realm. Och det är ju ganska konstigt egentligen. Men ja, så ja, vad har jag inte pratat om nu som jag ville prata om PlayStation? Jag har inte pratat om GTA 5, men jag tror ni alla vet vad GTA 5 är. Det är ett realistiskt... spel, typ när man är snubbar som gör drugs och inte är mot reglerna typ och man blir jagad av polis och sånt. Jag har ju inte varit största fan av GTA. Jag har dock velat spela ett tag. Det är faktiskt sant, jag vill ha spela ett jävla tag och nu har vi det. Jag väntade lite på att jag skulle skaffa ett ny igen för jag vill inte spela på old för jag kommer ju byta nu ändå så. Så nu har jag det, och det är mission based då om man kör sin player och sen så finns det online. GTA Online. Det är ett väldigt populärt med spel, så det är det spelet som sålde bäst på release någonsin. Jag tror inte någon har gått om det. Det kan vara så att någon har gått om det nu, men jag vet inte. Så jag tror ni alla vet vad GTA är. Jag behöver nog inte berätta det. Det är i alla fall, jag tycker i alla fall det är väldigt roligt. Rolig humor. Nice gameplay, bra controller och sånt. Så det är ett jävligt bra spel. Alltså man tänker så här, standalone så är det ju ett väldigt bra spel. Det är mitt första GTA-spel någon som spelar så... och det har funnits typ 10 till innan det, eller någonting. Jag vet inte, jag har faktiskt inte så bra koll på GTA-serien. Jag vet bara om GTA, San Andreas, Vice City, 3, 4, 5. Och självklart 1 och 2 då, men... Det finns kanske något mer. Ja men... Jag antar att det finns 1 och 2. Det hade varit konstigt om det fanns 3, 4, 5, men inte 1 och 2. Vi skiter i det här. Hej då! Så vi ska in hit, så kommer vi in till Kakariko Village. Så kommer vi faktiskt redan till vårt fäste ställe. Och det är ett problem nu, för jag vet inte om jag ska göra det i rätt avsnitt eller inte. För här har vi mer Shadowbeast som vi kan teleportera oss med. Här har vi Kakariko Village. Vi lagger. För vi får faktiskt vår vessel och
Light mycket, mycket tidigare än vad vi får på eller vilken annan som helst. Även fast den är lite längre än första, så är det ju... Så att, ja, exakt. Sådär, för jag har bara spelat in nu i 10 minuter och jag kan ju inte sluta på 10 minuter. Så i så fall går jag över med tid. Eller så stoppar jag mitt i, och jag vill inte riktigt stoppa typ mitt i. Ja, jag försöker göra det snabbt. Så vi hinner hela i rätt avsnittet. Det här kan nog faktiskt bli en lite längre del, förlåt för det om ni inte vill gilla längre delar, men... Jag ska nog faktiskt göra detta i detta avsnittet. Så nu fick jag i alla fall Wizard of Light. Jag var nära på att säga Wizard of Twilight, vilket är fel. För vi vill inte få den här, den är ju redan förstörd och skit. Så vi måste ju få just tillbaka till den. Nu ska vi se här. Den här är ganska jobbig. Så nu ska vi se... Ja, L. Vi ska upp dit. Så där och hoppa ner där. Gött! Vi ska ner igenom här! Det är inte här... Nej, det är den här långa cutscenen här. Det här är en cutscene du faktiskt inte kan skippa. Oj, shit. Jo, du kan det! Jag fann att man inte kunde det. Ja. Man kan tydligen skippa den och jag att man inte kunde det. Men vi ska inte skippa den, vi ska kolla på den och kolla på alla människor. Som är här. Den här har jag sett en gång innan. Det var senast jag körde igenom spelet, så... Jag har faktiskt aldrig kollat på den här innan. Jag tror man kan skippa den. Eller så har jag sett den utan att tänkt på det, men... Yes, så här har vi alla såna här våra vänner. Förutom Ilja. Ilja är inte här. Ilja är någon jävla annanstans, jag vet inte vart. Och de kan inte se oss, vi bara står där i mitt rum, men de märker oss inte. Yes. Sen också med det där med PlayStation, jag vill faktiskt göra PlayStation's Plays. Typ Ratchet & Clank-spelen och Uncharted-spelen, men jag vet inte om jag skulle få mycket visningar där. Så det kan nog dröja ett tag för att se om, jag vill ha, om det finns någon intresse för det. Om ni vill typ se sådana serier så kan ni gärna skriva det i typ kommentarer eller någonting. Så jag vet att... Ja, jag vet nog att vissa kollar på alla mina serier än vad det är. Bara så att typ... Det är jag rädd för en banjo-spelare. Det är därför jag inte riktigt gjort dem än. Jag gjorde ju en banjo 2 Let's Play, men den fick inte bra visningar. Jag borde kanske inte gå så mycket på visningar. Men alltså den fick 10 visningar per video och då är det typ värt. Då är det typ ingen som kollar på... Det är typ de några, men ja, man borde kanske inte gå på visningar så. Det är det som... Det är därför typ man inte ska göra Kirby heller. Även fast Kirby tror jag skulle mer kolla på än... vad heter det? Banjo-Tooie, men... Alltså... Ja. Tyvärr. För jag tycker Banjo-Tooie är mycket bättre än vilket annat Kirby-spel som helst, men... så vi ska tända alla ljus här så öppnas jag fast statyn. Sådär. Så vi kan komma ner och ta, jag tror, eller är det 3 random versioner? För jag vet att det är 3 i de vanliga, men de kanske har tagit bort den här nere nu. För det, vi kommer att ta ett visst antal bugs här nere. Det är 3. Så de har faktiskt inte tagit bort någon här. Sådär ja, nice. Det klarar vi. Så nu har vi 3 av 12 redan, en fjärdedel där. Så vi ska upp här igenom den här gången. Så upp här ska vi. Sådär. Boom, boom, boom. Sådär ja. Nu ska vi se vart det kommer då. Vi kommer till kyrkogården. Här finns det en. Vet jag. Jag är försiktig för jag gillar inte kyrkogården. Finns det en här? De har tagit bort den. I den här versionen. Okej. Okay. Det finns faktiskt inte någon i kyrkogården. De har tagit bort den vid kyrkogården nu. Så det existerar inte. För det finns ju prickar vart alla de är. Så nu ska vi se här. Okej, okay, så det där var för det stället vi precis var på. Så... I rätta Zelda by the way också så kommer vi få en massa klassiska Zelda-items. Ni får se vilka det är, men...
Okej, så nu ska vi se här. Här nere. Ser du någon tänder här va? Hoppa. Sådär. Ja, för den kommer den ut. Vart är den? Där uppe? Vad fan? Den är väldigt creepy är den. Sådär, jag är död. Svårt. Jag vet inte, finns det något mer i detta huset? Tjenare, mina vänner. Hur mår ni? Jag bara springer förbi. Hej då! Jag vänner över väldigt bra tag. Tydligen. Okej, det fanns faktiskt ingenting här. Här finns det en i vanliga versionen, så ja, det var ju värre att gå hit. Okej, så nu reser du dig och jag dödar dig. Sådär. Inte så svårt att rädda dem. Direkt. Tjenare. Bra vänner är vi som sagt. Oj då, jag tog skada. Kommer nog inte dö av dem, men det är dumt att vi tog skada. Naja, man får ju ändå liv av de där Wessel of sakerna. det är verkligen så de heter. Då är jag lite orolig för det finns... Oh my god, upp med dig! Det finns ett ställe som man typ, ja, som inte är bra för ett hus exploderar, men yes. Jag tar det. Det är inte kul med hus exploderar liksom. Typ. Okej, det är inte här är det inte. Här finns inte sån vatten som det ska vara. Det är där uppe är det. Så vi måste... Ner här. Någonstans. Inte vara det till för då. Åh oh, gud. Okej. Vi ska upp hit bort. Hit bort ska vi. Vi behöver komma in hit då. Och spränga lite hus. Inte i det här huset men ett annat hus ska vi spränga. Ja, här uppe finns det en. Vart är detta? Det är den här nu. Okej, man skulle bara göra så. Okej, så nu har vi den. Nu får vi tillbaka vårt liv som vi tappade. Nu har vi 5. Nu har vi snart halvvägs och vi får halvvägs när vi går upp hitåt. För att det är ett hus vi ska spränga. som sagt, det är inte meningen att vi ska spränga det. Alltså, ni får se vad som händer. Ja, det finns här uppe. Det är massor med här uppe kan man säga. Så ja, vi ska in hit och här så gick de in. Så ja, ni får se vad som händer. Det är väldigt roligt. Och nej, egentligen inte för det är väldigt lätt att dö här. Men nej, jag har faktiskt aldrig dött här. Så det är inte så lätt att dö, men jag har varit nära alltså. Väldigt nära. Och panik. Så ja, nu med de eldas så bränner de faktiskt, för de var mitt i eldsaken där. Så ja, de eldar ut huset och spränger det. Men vi hann ut innan det började spränga, så det är inte bra. För jag vill inte att saker ska börja spränga på oss. Så ja, där får vi 2 eller? 3! Nice! Så vi har 8 nu, tror jag. För jag tror vi, ja, vi har 8 nu. Så vi behöver 4 till. Vi är 2/3 av vägen nu. Bättre än förra gången. Nu tar man en sikt hit. I don't remember. Är det här borta? Ja, det är här borta är det. Jag har följt upp här. Och så ska man parkoura med Wolf. Wolfman. Bro. Wolfman bro. Väldigt vackert. Så ja, här inne finns det en, tror jag. Eller så finns det 2. En. Finns det? Ja, här är den. Och den dog! Så ja, nu har vi 3 kvar och de är uppe i bergen. Som sagt, den här blir en längre del, men jag hoppas ni ändå kommer gilla den. För det blir egentligen bara West of Light.
Så jag lite längre blir det, för nu är vi faktiskt uppe i 20 minuter nu, så vi ska upp till Death Mountain nu i alla fall. Som finns med i ett visst antal Zelda-spel. Som ligger här borta. Yes. Vi kommer faktiskt spela en sång nu också, som jag pratade om i första avsnittet. Och det är Wolf man spelar sången som. Så man kan faktiskt spela den som Link. Det är Wolf som ylar dem. För jag får inte någon Karina i det spelet direkt. Eller någon flut eller vad annars det finns för saker. Jag vet inte vart man skulle få det just Twilight Princess då, men okej, okay, så vi är inte uppe vid Death Mountain. Det här är Death Mountain Trail. Typ, kan man ta och säga. Jag vet inte vad det heter, men vi ser att det inte är så. Upp. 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 Spring. Spring. Okej, okay, jag tror inte man tar inte skada de här varma sakerna, tror jag inte. Där är en. Diggare. Diggare music. Digg den. Digg. Där ja. Kom hit! Men sluta! Så, tack! Det var jobbigt. Så här har vi en sån här. Så då ska vi lyssna. Så det här är en viss låt. Jag försöker komma, kanske kommer på vad det är sen. Så det är jag klarar. Okej, okay, så man ska yla den där. Nu ska vi se om jag kanske kommer på vilken låt detta är. Snabbt. För jag ser om detta är en ny låt eller om det är en låt tagen ifrån Majora's Mask i Ocarina of Time, så många låtarna är. Som jag sagt. Okej. Okay. Där ser man Death Mountain i bakgrunden. nice. Song of Feeling är det. Det är Song of Feeling. Därför är det Song of Feeling i detta. Vilket är en jävligt bra låt. Jag älskar Song of Feeling. Den här låten också väldigt bra då, men alltså den är inte lika bra. För det är ju yl sak, men yes. Jag känner nu att jag måste skynda på detta lite. Jag vet inte hur jag skulle kunna göra det, typ klippa i det, men då hade det varit fel. Vi kommer köra bara lite längre avsnitt, så blir vi klara med Vessel Flight. Så har vi gjort hela Twilight Time, men det är ett avsnitt. Plus att vi tog två bugs och en hard PC. Det är fan ett jävligt bra avsnitt där. Planen var att jag skulle göra detta i nästa avsnitt, Vessel Flight. Så nu ser vi vart den där är, och den är i början där vid Auron Village och skit. Så den tar vi senare, men vi ska ändå tillbaka dit och få den där hard PC som jag pratade om med Ipona. Och Goat Minigamet. Så då tar vi den. Så får vi en ny skill. Som jag pratade om, att vi får nya skills då. För vi är så skillade. Som Link då, svård eller skills och sånt. Hidden skills. Här har vi den här stora byggnaden, vulkanen. The Fountain. Inte lika frättning som typ i... Och just det, här har vi en med fyra stycken Shadow Beasts. Som vi ska döda. Så vi dödar den här först. Den här bakom. Död! Kommer ni? Okej, vänta. Så, död! Okej, det gick ganska bra. Kan man ta och säga. Som sagt, de är inte svåra. Men alltså, de är ändå intimidating typ. Eller jag vet inte. Så nu har vi fått alla portaler vi kan få här i denna toaletten. Och nu ska vi få bort denna här. Så det är en flygande. Åh, jag missade. Kul. Sådär, vi klarar det. Så nu har vi en kvar och den är längst bort, lite längre fram här i sak. Vi ska vänta på den där. Så att inte den blåser iväg oss. Sådär, vi är färdiga där och... Okej, jag kunde faktiskt bara gå för att förbi den där. De här vindarna är irriterande. Upp, upp, upp. Åh, jag hann. Damn it! Jag var färdig och jag trodde man skulle trycka på en knapp för att klättra upp.
Jag är van vid Uncharted, som sagt, som jag sagt massor. Så där, upp. Man ska bara hålla upp ju. Den här vulkanen. Shit! This is fattening! Yes! Vi klarade det! Så ja, det var ganska enkelt ändå. Mm, vi fick ändå fullt liv därefter, men jag hade ändå fått fullt. Här, just nu en fucking cutscene också. Det var såhär full of tears and light. Så nu kommer en liten backstory och skit, så det kommer ju dröja ännu längre till avsnittet. Det kommer bli längsta avsnittet hittills. Ja, nästa del får vi kanske bli en kvart då eller någonting, så är vi för... Ja, nästa del blir nog faktiskt en kvart. Mm. Så nu får vi en ny... Nu ska vi hitta en ny fus här och som man sa där och... Sånt. Så kommer den här ljussaken ut. Yay, det är ljus! Det är en fågel liknande grej. Vad fan är det på jävla face han har? Arman är... What the fuck är det där för face? Är det bästa... Zebra... Nej, vad är det för... Han har på sig en ny mask ifrån Majora's Mask. Han har gjort om typ... det där är Romanis mask, alltså komasken. som är väldigt annorlunda. Åh oh, gud, vad är det där för... Alltså, den där masken! I can't get over it. Och den där katten var faktiskt ganska kort. Bra. Det här avsnittet måste sluta. Typ. Nu. Nu, sluta nu! Det var faktiskt mer av katten. Så där har vi den där barnen. Lunky! Lucky typ. Så Colin ramlade. Och där är en creepy baby med Malo! Jävla... Fan. Jag kommer Malo och kommenterar. När hon säger... Faktiskt han eller... Whatever. Jag vet inte ens vad det är. Så nu är jag en av ord om boys men. Renado heter den här gubben. Och det här är creepy guy, Luda. Dottern. Den där gubben är bak. Vad fan är det han gör? Alltså, han är nästan creepy scientist. Han är nya Dr. Wily. Jag vet inte vad han heter, men han är nya Dr. Wily. Han kommer i alla fall sälja bomber till oss. Som vi behöver. A nightmare! Yay, förslag en nightmare! Blubb! Så ja, nu hör ni Gorons musik här. Vilket betyder att ja, Gorons liv i Death Mountain igen. Goron Mines heter nästa tempel helt enkelt. Vilket vi kanske... Nej, förresten. Det blir nog inte nästa avsnitt. Nästa avsnitt är det som börjar med nog faktiskt Goron Mines. Men det är inte så mycket vi ska göra. Eller jo, det finns vissa saker vi ska ha typ heartpieces och bugs lite. Men... men... Ja. Så i alla fall, i nästa avsnitt av The Legend of Zelda 2 alla pieces och så ska vi gå tillbaka till... ja, vi ska tillbaka till Ordon för att ja, vi ska få Iron Boots och en Harpy. Så tack för att ni kollade. Hejdå och ta det kyl.